Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Eller jag kanske ska säga mukbang, mukbang! För det är ju det det är! Ja! Toffee Pops! Toffee Filled Salted Caramel Flavor Biscuits! 8-pack från Normal faktiskt! I Sundsvall! Ja! Var in där en sväng på butiken där, ja! 18 kronor kostar det här paketet och de har ju även de här kakorna utan salted karamellsmak. Då är de faktiskt, om det var 1 eller 2 kronor billigare, jag kommer inte ihåg exakt vad det var, men de är lite billigare. Men nu är det ju typ bara cola smak. Så, ja, så här ser det ut i paketet. Ja, det blir spännande. Smakar det mycket salted karamell eller hur smakar de här egentligen? Det ser ut som en sån här, ja, nästan i konsistensen som en Bragokaka i botten där, va? Fick de lite gratis reklama. Ja, visst. Det smakar ju saltet karamell, det gör det, men jo. Tar man lite ordentliga tuggor så. Ja. Ganska god. Lagom mycket kladd, lagom mycket kaka, lagom mycket choklad. Ja, om jag skulle poängsätta den här 1-10 eftersmaken med saltet karamell drar ju sig kvar i munnen också faktiskt. Ja, jag skulle nog sätta en 7 i alla fall. Det är ganska högt för att vara mig. Jag tycker den är ganska okej. Okay. Skulle jag satt en 10, då skulle den nog ha varit lite större, lite tjockare lager med choklad, lite mer kräm med sån här saltkaramell som hade, det hade blivit lite mer smaker av allting så att säga. Då hade jag satt en 10. Men för det här priset så helt okej. Okay. Ja. Så jag kan nog faktiskt varmt rekommendera den här om ni är in på Normal. De är ju, ja, de är helt okej tycker jag faktiskt. De smakar det de ska smaka, om man säger så. Men det var väl egentligen allt för den här gången. Kul att ni tittar och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka. Hej då!